Jag är supernyfiken på det vi ska titta på. Är ni det? Hur många har varit med och gjort någonting här då? Alla. Ja, jag visste det. Vet du vad ni har idag då? När det är så här lite supersiffra karaktär. När man går till... Ja! Det är eran premiär idag. Det är helt storslaget. Det är alltså eran dag. Det är ni som är huvudpersoner. Ni har gjort det här. Och det är jättehäftigt tycker jag. Pappa, lojor var i skogen. God morgon allihopa. Mina skor och min mössa. Så att ni vet, jag ska gå på picknick och plocka svamp. Korg, filt och hejkatten. Och bullar såklart, för jag ska fika också. Hej och hå, hej och hå, hej och hå. Hej då hästen, kämpat bra. Kantareller, flugsam. Nu ska jag fika. Här kommer bulle. Förlåt. Vi går till McDonald's väl? Okej. Tack för att du bjöd mig på McDonald's. Det var så lite så. Vi går in. Nu är det jag som bestämmer. Ni kommer till filmvärlden och där är det auktoritärt. Där bestämmer liksom regissören och producenten. Och så gör folk som de blir tillsagda. I skolan pratar alla på en gång. Nu vill ni ha två grupper. Vad hade vi? Treorna och tvåorna. Ställ er på varsin sida. Treorna och fyra. Jag sa det. Ställ upp så. Bra. Och nu kommer jag kort att förklara hur det här går till. Och sen får ni jobba själva. Allting som man kan flytta på kan man också animera. Det kan vara hur stora saker som helst och hur små saker som helst. Och därför så ska vi ta den där kameran. Och så ska vi strunta i att den är riktad mot ett bord. Och så ska vi rikta den rakt ut så här. Och så får ett gäng animera varann. Eller stolar eller någonting. Och sen nästa gäng får jobba med sandlådan här. Idag så sitter folk och läser tidningar som är papper. Men i framtiden så kommer man nog att läsa tidningar mer på, ja, på kanske på fönsterrutan så kommer tidningen fram. Jag säger så här, Dagens Nyheter, så kommer tidningen fram. Så säger jag, det här var en tråkig artikel, då kanske det kommer en liten gubbe. Det kommer att komma mer sådana saker i framtiden. I kameran så finns det en grej man ska ställa in och det är skärpan. Och det är den här, då snurrar man på den här ringen här och då ser man om saker är skarpa eller inte. Hur ser man att saker är skarpa? Julia. Ja. Man ser dem mer tydligare. De är tydligare? Ja. Yes. Så då gör vi så här. Att ni tar den här kameran. Så riktar vi den ut så här. Så vi kan ta kopp på den. Det kan vi också göra. Att här ser ni vad det blir för bild. Så hitta en bild som ni vill ta. Och så tänk... Hur många bilder har du ungefär? Jag vet inte. Så då du en och en halv sekund. Men ni måste röra mycket mindre. Ni går liksom så här. Okej, sätt igång då. Vad gör ni då? Får se då. Nu, men så här. Okej. Och så. Du måste göra mycket mer än att filma med en vanlig kamera. Då kan du bara stå så här istället för... Du måste liksom fota, röra, fota, röra, fota, röra. Till slut blir det som att en död figur kan röra på sig. För det är häftigt. Nej, det funkar inte. Den är till att bli... Jag kommer att få bilder på alla där utanför. Kolla, klantryck. Ja, men ta en kring så att vi
här klippet. Att. Den blir vit. Får jag bara ta en plats först? Vi har gjort en film som heter Potatisen, fast den handlar faktiskt inte om någon potatis, utan mest om bebisar. Varför heter den Potatisen? Vi hade gjort ett projekt innan, men sen gjorde vi en drink. För det finns inte levande potatisar. Hur kändes det att visa era filmer på bion? Det kändes lite pinsamt. Jag håller med August. Pinsamt? Ja. Innan ni springer runt så kan du väl prata med mig först? Ja. Okej, då blir det så här. Att halva gruppen kommer vara med mig här ute och köra kamerorna, titta runt och så. Den andra halvan går med Per in i kontrollrummet så får ni se hur det fungerar där. Och sen efter en liten stund så byter vi. Perfekt. Är det okej? Okay? Perfekt. Då börjar jag en grupp. Nu ser den här bilden. Här nere har du en knapp. Tills vi öppnar på den där. Där. Ser du den? Nej, shit, vad och när du rör den så åt andra hållet så ser du att du åker bilden in och fram och tillbaka. Zooma och zooma ut. Mm, precis, så heter det. Ja, och sen så när man vill skruva på den här så är det skärpan i bild. Men har du... Så att det blir suddigt. Ja. Ja, precis. Och nu blir det skarpare och suddigare. Exakt. Och då är det så här, vi måste ju ha någon som står framför kameran. Det är jag som filmar längre. Linsen kostar mycket. Det är Adrian. Wow, det är jag som styr. Okej, kamera. Hur många är det? Har du en liten joystick? Och nej, gå inte iväg. Exakt, du ser det. Och så kan jag bli om det är stedet. In i bild. In i bild, det är du som ska hitta honom, inte tvärtom. Hur mår du? Oj, vad fan var det på nu? Kolla vad Här sitter man då och talar om vilka kameror man ska lägga ut som vi ska kunna se hemma i tv-apparaterna. Och den som står UB på där, det är den som utgående bild betyder det. Och det är den som går ut. Och den som sitter här är mixer och han sköter liksom vilken kamera som lägger ut. Här kommer de! Hej! Oj, vad är det här? Hallå. Nej, jag tror det var Brandon. Vad ska vi göra här ut? Ska vi alldeles strax förklara när alla är inne. Och vi jobbar med ny, målteknik, målgestaltning, vi jobbar med akrobatik, dans, vanlig scenframställning, talteater, lite clown, lite sång, alla möjliga sorters ämnen har vi. Vi tänker att vi ska göra några övningar tillsammans här först, den är väl ny med, och sen ska ni få titta på nu. Klara. Strut. Amanda. Samuel. Samuel. Man är tillsammans du. Man är tillsammans du. Okej, fortsätter. Får ni börja? Låta smårätten bråka. Brummande hårdfiskes tårta. En barnes. Man ger känslor och bilder framkallar med hjälp av djur. Istället för riktigt med riktiga ord och bilder utan med djur. Ja. Och så fick vi där inne en låda med lite grejer och lappar och text. Vi fick försöka göra en litet framträdande för oss. Guy.
Perfect.